Okej, så vika upp tummen. Kolla runt. Ner med händerna. Får vi kolla. Gå ut. Vi är bara ute och luftar våra pistoler. Det var du som sprang där! Va? Nej, nej, Erik kan ha varit på andra sidan vägen. Ja, Erik kan ha alltid varit där borta. Var det Frippe och så då? Har du sett Frippe? Vem är det? Han är ju mitt i... Nej. Allah akbar. Du, sådana där uttryck får den skjuten. Man ser inte ögonen hos dig. Hotar du? Nej. Då antar vi att frekvensen är risk och alla får skjuta dem. Jag godkänner det. Ja. Han är huvudet tänkt. Nej, vad hände? Vad hände? Var det någon som dog? Ja, men... Nice! Jag gillar inlevelsen. Men han dog igen? Nej, okej, okay, ingen dog. En varning till det grabbar, man kan snubbla på de här hemma. Jävla skjuter igen. Vad står du och siktar på då? Här får man ju se nu för stor tack. Kom igen, han har bäst ett eagle. Det är bara en terrorist som har, du har sett det i Modern Warfare. Kul vi har. Jag lämnar det här området. Jaha. Jag litar på allt på någon. Där kan du vara. Kan jag vara här. Den rådde snabbt. Alltså, får man ta lagen i egna händer? Vad hade du tänkt göra då med dina egna lilla lag? Ja men, skjuta man. Jasså. Jag har inget hölster. Tycker jag att du kan fixa den? Jag tror att det är han. Jag tror att det är han. Jag tror inte det. Nej. Vem ska det vara då? Han har varit ovanligt tyst. Ja. Faktiskt. Alltså jag är ju... Du var ju där borta. Jag tror på dig. Du kan inte döda han som var här borta. Du var ju på andra sidan vägen. Ja. Var står Erik nu? Jag sa du fick en trappistol! Han kom in här av mig! Ja, där har man pistolen, kommer jag skjuta den! Och du stoppar ner mitt i fickan på jackan! I pungen min? Ja, stoppen i pung. Det känns inte riktigt taktiskt det här. Nej, det känns bara praktiskt. Men... Jag måste ju kunna försvara mig. Ja, du kan ju gå ut med sidan, vad vet jag. Jag är på väg hit. Ja, och det är bara sådär mycket till att komma åt andra hållet. Nej, det är så mycket. Och då har inte jag kommit till det så mycket. Jag försöker hjälpa dig.
Blir jag träffad? Nej, jag kan inte. Nej! Nej, det... Har du något kvar? Ja, jag tog en nu. Jävla skit! Alltså jag skiter faktiskt att se på. Va? Har du det? Ja. Oh. Var det ni som var? Ja, Jocke. Ja, det var. Jocke hade mina ögon nu när du föll efter mig bakom huvudet. Vad? Aj! Det gick bra. Jag är oskyldig. Vadå, jag gjorde inget. Jo, det hjälpte mig som var terrorist då. Hur skulle jag veta att du skulle... Du frågade aldrig mig.